Men berätta lite om dig själv. Typ din spelkarriär och hur hardcore du egentligen är. Det är en tjej som spelar Minecraft, kan du begära mer? Och spela Halo faktiskt. Och LOL. Halo också. Och LOL. LOL suger. Nej, det är awesome. Vad fan? Så man ska göra en playthrough, eller kan man ska spela in när jag kör LOL och ragear sönder för att jag dör hela jävla tiden? Jag borde joina på det alltså, för jag är så jävla värdelös på det. Hej, kan jag få tillbaka mina saker? Nej, Sandra, kom hit. Jag hade typ två jordbitar. Sandra, kom till farmen. Ja, du kan få det. Sen kan du få tillbaka den, så jag gav dig. Fan, vad snällt. Det kan du få tillbaka. Jag tycker det är kul att slå dig. Och där. Vi har det mysigt i ditt rum. Nej, kommer. Sandra. Jag ska visa en rolig sak. Jag kan visa dig dina forna favoritdjur. Nej. Kom igen då, så kan du rida lite också. Aha, okej. Okay. Du var... Ah! Det är mycket du kan få rida här inne. Ja, det är mycket. Det är fyra saker att rida på här då. Vi har ju bara två hästar. Ja. Fan vad rolig han är. Men kom då. Men vad är det? Kom så ska du få rida. Vill du lyfta där? Kom hit till mig. Ska jag gå ner här? Nej, gör inte det. Gör det. Kom här. Oliver, vad gör du? Det är jag som har Pax. Okej, jag får vara hos Pax. Du har en annan tjej. Jo, men. Ja. Det är som Sandra i Sandra. Vad fan vill ni? Sluta knacka på dörren! Jävla idioter! Pajas av jag Jeff, har inte fått svärd! Spring! Öppna inte! Sandra, håll på den. Men är du dum här bakåt eller? Sandra, kom nu. Vad fan är en gris här ute förresten? Det är där. Oliver, för det helvete, du måste ju... Stäng skiten efter dig. Check in här då. Givet. Båtar. Jag kan göra båtar till alla. Vart i helvete? Vart i helvete flög skivan? Alltså den flög ju utomhus, den är utomhus någonstans, den flög genom väggen. Hallå! Skivan flög ut genom väggen. Släpp ut mig, jag menar in. Släpp ut mig. Jag behöver mat, jag håller på att dö. Skit, här. Jag måste ha min skiva. Jag har en båt till dig också, Sebbe. Jag måste inte skivan, den flög ut genom väggen. Alltså den flög ut genom väggen. Okej, okay, jag drar ut och åker båt. Wait for vänta, me. Kom hit då, Sandra. Vänta lite. Vänta lite. Nej. Kukung. Wow, som har upp här. Nej, man borde kunna det dock. Ja. Vänta. Så är det bara att lägga båten och hoppa i. Ja, fan vad nice. Boom. Wee! Men vänta. Hur fan gjorde du det? Aj, den åker! Men vad fan? Jävlar. Nej. Men är du seriös? Jag måste inte nått in hit någonstans. Jag har en till båt till dig här. Nej, men jag kan hämta min båt. Nej, min skiva. Min båt gick sönder. Varför ska vi åka båt här? Det... Hoppas ni sparar en båt till mig nu bara. Åh oh, nej, så kommer det gå sönder också, vad fan. Åh, oh, jag är klar. Nice. Ska jag köra in i... Nej. Nej, jag vill inte vara här. Jag har en till båt. Så att vi kan ta oss i land igen. Ja, först den som tar den vinner. Du, Oliver. Ja. Har du en TNT? Tror du det? Tror du inte det? Här finns ett till båt. Nej, men allvarligt, jag Sandra. Sandra, kan bygga ett hus åt om du vill. Ja, okej. Okay. Ett fint litet lerhus. Nej. Jo, men du kan bygga om det hur du vill sen. Nej, Oliver, gå på en promenad med Sandra nu. Sandra? Ja. Jag kan visa dig lite. Okej.
Jävlar. Men, dö. Hugga lite ved kanske man ska göra. Har du en yxa? Sebbe, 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 Sebbe. Jag vill ha den här. Va? Jag vill ha den här. Vad är den här? Det är en kolsvart häst. What? Kryper. Yes. Ring då. Nu ska jag be skiten att springa till min lilla bajs. Funkar inte. Jag vill inte ha en brun häst, jag vill ha en svart häst. Ah, baby zombie, jag gillar inte dig. Jaha, det var bara... Okej. Okay. Men de är asgård, baby zombies. De är så jävla jobbiga, de bara typ är skitsnabba och bara typ dödar den. Typ. Oliver. Nej, nej. Häng med och bygg Sandras hus med mig. Ja, jag kommer. Vart är du någonstans? Jag är inne hos Johan. Jaha, jag kommer. En höna. Och inget tåg var vid tågstationen. Eller nej, jag är inte på väg. Jag är på väg bort. Jag väntar, nej. Vi kör så. Ja, jag ser dig där uppe. Jag kommer. Jag gillar inte ditt skratt. Nej, nej va? Harry. Oliver. Ja, jag ser. Gå ut nu. Yeah! What the fuck is this? Ta bort honom! Det är en liten jävel. Vet du hur skrämd det blev nu? Alltså, är inte ni kom med värsta dildohuset? Släpp inte hand om du får en odöl. Hur fan hamnar det här ute? Öppna nu. Okej, okay, jag öppnar. Shit. Öppna för helvete. Mitt svärd är slut. Är du alltså vad fan var det där för någonting? Alltså, aldrig mer. Vart är den? Oliver, kolla på mig. Kolla på vad jag tog fram nu. Fattar du? Ja, jag fattar. Är det en liten rebus där kanske? Okej, vi bygger på ett säkert avstånd. Mm. Typ här bort. Ja. Så, jag tror att hon kommer uppskatta det här huset om hon gillar dem. Sandra, tycker du om hästar? Alltså, ja. Alltså, vilken är ett hus som ser ut som en häst? Till en... Är det en hästkuk? Typ så här då va. Ja, men vi kan ha det som skorsten va. Ingen har mest kuk som på skorsten. Fan, låter fint. Håll koll på dinosaurier tänkte jag säga. Nej, men zombie. Dinosaurier. Jag var fett coolt. Jag vet inte vart du fick det ordet för ens. Vad är dinosaurier liksom? Ja, nu, jag ska ha din så här spellista, swing, jazz, dinosaur, så är så här lite i bakgrunden. Alltså jag kommer dö nu. Den är asskön. Gubbar, hey, swing, jazz, blues, det är shit. Jag kom på att jag spelar in. Jag vet. Du kan inte ha det. Vadå fint det? För det ljudet kommer spela sig in och då kommer de bitcha om att nej, vi inte men... tjänar pengar på videoklippet. Men hallå, eller tror jag att det är någon som sitter där och bara oj oh shit, de lyssnar på typ musik från 20-talet eller någonting. I helvete eller? Fan vad det är mörkt, eller så är det min skärm som är dålig. Nej, jag är inte nog med sån. Nej, det är bara plocka upp här. Inga problem, gubben. Swimming around in a vagina. Swimming around in a vagina. Fan, vilket fint hus du gör. Alltså, det
underbart. Jag måste ha en hästkuk här också. Nej, slå mig inte ett slag till så dör jag. Förlåt, inte meningen. Eller får du här borta för då? Ja. Där. Nej, eller här. Nej, här får det bli. Här jag ramlar ner får det bli. Ja. Så, får jag ut ett fönster också. Så att kära Sandra kan se ut. Release me. Release my body. Release. Tänk på copyright. Alltså de... Ja. De kommer fucka över vårat konto. Oliver. Flytta på dig. De kommer knulla vårat konto. Oliver, flytta på dig. Vad är för mening med hästar om man inte kan rida dem? Okay. Oliver är bort. Oliver är bort. Ja, jag ska bort. Så. Sandra är tusen klart. Och då är det ställa in någon annan så kan vi ta fler vinklar av hur glad hon blir. Ställ på trädet här typ. Sandra, kom nu. Vart ska jag gå? Där den till typ huvudingången. Där du kom in typ första gången. Okej. Okay. Okay. Nej, vi glömde hästkuken. Måste jag ha en hästkuk på skiten också? Ja, skynda dig med det innan hon kommer. Vänta. Men jag är här nu. Vet du, vi måste ha en hästkuk på. Okej, jag vänder mig om. Ja, jag ser det. Det är creepy. Du bramlar ner och dör. Jävla creepy. Jag ser... Fan vad du är bra på att stalka. Jag ser inte dig någonstans. Klart. Man där borta är det. I sina år. Jag kommer nu. Ja. Nej. Vänta. Vänta. Okej. Jag drunknar så länge. Du måste vänta med att gå in innan Sebba sagt till. Jag lugnt jag på... Och så bara fyller bra vinkel liksom här. Sådär. Vänta lite. Jag är inte klar. Nej, men jag är. Okej, Sandra, kom nu. Okej. Kom nu. Nu ska jag dricka lite i min energidricka. Okej, kolla nu. Detta ska bli kul. Men vad fan gjorde du med huset, Sandra? Yes. Tjejer har också gaser. Vad innebär det att vara med där? Du är med och spelar och lägger ut klipp på YouTube och... Och nakenbilder. Ja, nakenbilder. Ja, man tjänar ju pengar på det alltså. Vad fan du menar? Ja, vi köper det. Du får visa din underbara kropp liksom. Oj, jag får inte se en sån komma på. Nej. Varför då? De kan flagga det som 60-diskriminering. Ja, precis. Ja, det ser ut att vara något annat, men ja, det är ännu värre. Jag är så jävla diskriminerad, jag vet inte vad jag ska ta väg. Jag borde dö. Nej, men det är många andra som bitchar över det. Speciellt på etolviga pojkar. Ja, typ han bara, jag flaggar vidare, det är svordomar. Okej, ni fick ett sms. Jag svär för fan aldrig. Ja, min syster. Nej, du svär för fan aldrig, eller hur? Nej, min syster skrev. Må tyst och stäng av. Det är sent. Ja då. Nå, vad gulligt. Ja då. Undrar om det har hänt någonting på vårat konto? Som så... Ja, det kan jag göra. Typ ja, gör det. Invigna av det nya... Nej, men lägg av! Vänta, får jag ta på din kuk? Jag menar, pip! Perplex, lila gått push, bara en skurvdog TV-virus. Alltså, fy fan vad det är bra med pirate language. Sandra, kom hit till mig. It's raping time. Ska du komma bort till mig och våldta mig ihjäl? Sandra, lägg dig nu. Nu kan du gå ner och lägga dig i sängen. Okej. När du behagar dig. Du får se när du får... Nej, vänta, nu har... Du får tacka. Nej, fuck you. Ja, men vi har ju inte satt upp några traps. Nej, men vi kommer för fan in hit precis. Jag kan flytta sängen då. Inga problem. Och innan gasten kommer.
Var det som stönade? Ja, det var gästen. Han bara, Så jag flyttar den typ hit bort. Ja, så. Gå och lägg dig innan gästen kommer, för den kommer springa skiten ur dig. Och oss, och allt som är här. Varför ska jag göra det? För att du är ny i gruppen. Bara sova i en säng, gå nu bara. Vad är det här för något? Det vet vi faktiskt inte. Sandra, Sandra. Så du är med på det här då, va? Ja. Det är vår nyaste medlem. Första kvinnliga, alltså det är historiskt, va? Det är historiskt. Hon blir färdig. Första kvinnan är en... Första kvinnan i, jag vet inte. Wow. Oh, jag hoppas vi dör. Just det. Okej, sist ut. Så dog du också. Det är karma för att man lurar en kvinna. Okej, det var lite halvt med meningen. Sandra, nu... förlåt. Du är officiellt med i gruppen. Eller, vi har en utmaning kvar. Ja. Och det är att suga av sig. Nu kommer vi bli flaggade garanterat. Sånt som man faktiskt inte säger. Jag klipper bort det. Nej men gubbar, vi tycker att vi avrundar här då, va? Och ja. Vart är du nu? Sandra, du måste gå och kolla på vad du skapar här. Liksom burning typ. Nej, burning ring of fire. Åh, jävlar. Har vi överblassat på tolv? Wow. Jag är fan helt awesome. Alltså. Det går när man sätter en tändare när man fyser. Jag tog micken och fes. Jag fes på min mic. Oliver, ja. Publicitet kan man det. Vad gör man? Uppmärksamhet. Nej, men vi, jag tycker att vi avslutar det här. Så vi ställer oss alla bredvid varandra. Ja, uppe på portalen här. Oj, men jag kommer inte. Vi hoppar in i lavan samtidigt, det kan man också se. Okay. Eller så fixar vi en arg mobb efter oss. Nej, vi hoppar ner i lavan samtidigt. Nej, vi fixar en arg mobb och hoppar nej, i lavan. Nej, nej, gör inte det. Vi hoppar, de inte vi ser oss. Vi står alla tre vid kanten. Om man kramar dem. Vart är lavan? Här bort. Ja. Så filmar jag oss alla när vi står på kanten. Så här framifrån. Och så... Hur fan lyckas du med det? Säger jag 1, 2, 3 och så hoppar vi alla framåt. Oj, kolla, vad hittar en castle? Okej. Ska vi... 1, vänta. Vänta, nej, nej, nej. Gå ner. Så, gå ner på kanten här bredvid mig. Nej, okej. Okay. Jag kommer att kunna få ner. Ställ dig bredvid mig, exakt. Jag står bredvid dig. Ja. Ställ dig bredvid mig också. Ställ dig längre fram. Okej. Okay. På tre du... hoppar vi alla samtidigt. Ett. Vänta, vänta. När jag säger hej då så hoppar vi alla. Alla säger hej då samtidigt. Detta är Broken Apple och vi tar ett farväl och... önska en trevlig natt, kväll. Livet suger, fuck you guys. Vad gör du, Sandra? Nu får du också hoppa ner. Jag väntar på att det ska stå att du har dött. Okej. Stumble off i plank. Larry. Okej. Men nu slutar jag spela in. Och jag med.